Sverige har vi goda förutsättningar för att odla kräftor. Men för att en odling ska fungera bra krävs det att du har en bra odlingsplats, god tillgång till vatten av god kvalitet och en hel del kunskap om kräftor förstås. Det är också en fördel om du är en duktig entreprenör. I Sverige odlar vi idag bara den inhemska arten flodkräfta. Signalkräftan från Nordamerika får inte odlas längre då den klassas som invasiv genom en EU-förordning. Kräftor kan odlas på flera sätt. Yngelodling, extensiv dammodling och intensiv dammodling. Vilken odlingsform som passar bäst beror mycket på hur området ser ut och hur odlaren vill lägga upp arbetet. I praktiken blir det ofta en kombination av de olika odlingsformerna. Jag köpte min första moped för pengarna jag fick från kräftfisket. Jag var 13 år då. Ju bättre förhållandena är för att odla kräftor, desto större chans har man att lyckas. Därför ska man vara noga när man väljer odlingsplats. Markytans form har stor betydelse, precis som den jordtyp som du har på platsen. För att starta en odling måste man ha tillstånd från länsstyrelsen. Det kan ta upp till ett halvår att få tillstånd. Större odlingar ska också anmälas till miljö- och hälsoskyddsnämnden i kommunen. Men det krävs mer än en bra odlingsplats. När man odlar kräftor måste man ha tillgång till färskt vatten. Odlingen måste ha ett inflöde och ett utflöde. Brunnar och källor är bra råvattentäkter. Men man kan också använda vatten från bäckar, åar eller sjöar. Till en odling kan man behöva upp till hundratals liter vatten per minut. Vattnet som används i odlingen måste vara av god kvalitet. Därför är det bra om det inte redan finns kräftor i vattentäkten som kan sprida sjukdomar och parasiter till odlingen. Man måste också ha kontroll på vattnets kvalitet under hela året. Vid snösmältningen brukar vattenkvaliteten i sjöar och åar bli sämre. Därför är det bra att testa vattnet då. Vid försurning, för höga järnhalter, kalkbrist, syrebrist eller om vattnet innehåller mycket humus kan man få problem. Det är vanligt att humusrika och brunfärgade vatten är försurade. Och vanligt grundvatten har ibland höga halter av järn. Ofta måste man rena vattnet eller behandla det på annat sätt innan man kan använda det. Det kan man göra genom att till exempel filtrera vattnet genom sand eller genom att kalka. Sandfiltrering och kalkning är två sätt att förbättra vattnet. Ja, jag har märkt att några saker är mycket viktiga. Det är vattenkvaliteten och hur många gömställen kräftorna har. Och sen också vad det är för jord. Det blir mycket problem om jorden är dålig och försurar vattnet till exempel. I Sverige får numera bara flodkräfta odlas. Flodkräftan har också det absolut högsta priset på marknaden om man säljer den för konsumtion och ger ett ännu högre pris om den säljs för utsättning. I Sverige finns både den ursprungliga flodkräftan och framförallt i södra Sverige den introducerade signalkräftan. Signalkräftan är kronisk bärare av sjukdomen kräftpest, så därför är det viktigt att de inte finns i vattensystemet där flodkräftodlingen placeras. Det första man kan göra när man börjar odla är att skaffa kräftyngel. Eller så kan man köpa vuxna avelskräftor
från andra odlare eller skaffa dem från naturliga bestånd. Om man tänker odla kräftor från naturbestånd så måste man tänka på sjukdomsrisken. Se raha, sitä on ihmetellyt moni muukin, että mistä se on, vaan se on siltä metanhoitoalueelta, se on sen verran iso. Det mesta har jag finansierat med skogsavverkning och med min fiskodling och med banklån. Lån är väl inget bra alternativ eftersom man måste betala tillbaka. Det är lite tungt. Så lite som möjligt från bankherrarna eftersom deras andel måste enligt min erfarenhet alltid betalas tillbaka. När man ska starta en kräftodling har man till en början kostnader för planering och insamling av information och kunskap. Till dessa utgifter tillkommer sedan kostnader för jordschaktning, bevattning och konstruktion. Man kan söka investeringsbidrag från EU:s strukturfonder och man kan då få tillbaka delar av investeringen. Jordbruksverket har tagit fram en strategi för vattenbruket i Sverige där vi vill att vattenbruket ska öka. Om man vill starta till exempel en kräftodling i Sverige så kan man söka pengar ur EUs fiskerifond och då kan man vända sig till Länsstyrelsen eller till Jordbruksverket. Man kan odla både sättkräfter för utsättning och man kan även odla kräfter för konsumtion. Om man funderar på vad det finns för bidrag så har Länsstyrelsen tagit fram en folder som heter Var finns pengarna? Innan du startar odlingen så ska du ta reda på vilka tillstånd du behöver ha. Du behöver inte ha ett tillstånd från Länsstyrelsen eller från kommunen beroende på hur stor odling som du tänker starta. Man kan också ansöka om bidrag hos Länsstyrelsen. Det lönar sig att ta kontakt med dem i god tid. No, siinä on tässä altaan rakentamisessa ensinnäkin... När man anlägger en damm måste man ta hänsyn till hur området och terrängen ser ut. Det är viktigt att veta vilket vatten du har tillgång till. Om du måste använda ytvatten eller grundvatten. Eller om du måste leda vatten från en sjö. Sen är det ju också viktigt hur du utformar dammens botten. Där ska det finnas gott om gömslen som kräftorna kan gå in i. Och varje kräfta måste ha ett eget gömsle. Gömslen kan vara stora stenar, grus och rör och annat. Ja, det hela kräver mycket planering. Och man måste fundera på vad för slags odling som passar bäst för de förhållanden som råder på platsen. Och vad man själv har för mål med odlingen. Överst i marken finns ett organiskt jordlager. Detta lager skalas bort så att dammen anläggs på den underliggande mineraljorden. Det är billigare att bygga dammar med jordvallar än att gräva ner dem i marken. Den jord som utgör botten och väg på dammen måste vara vattentät. De bästa jordtyperna är därför lera, mo och mjäla. Dammar med jord som släpper igenom vatten kan tätas antingen med plast, med en presenning eller med 30 cm tjockt lager av lera. Det organiska lagret kan också isoleras från kräftdammen med fiberduk och ett lager av grus. På något sätt så läcker det in vatten i dammen, så jag måste tömma den med en pump. Kanske jag ska lägga på plast för att vattnet inte ska komma in. Ovanpå plasten kan jag ju lägga grus och gömslen till kräftorna. Men om jag inte lyckas få dammen vattentät så kan jag ju använda den till att förvara större kräftor i. De kan jag fånga sen när jag behöver. Men jag antar att jag måste använda dammen eftersom jag grävde den. Jag får väl fånga kräftor med burar istället och låta vattnet vara kvar. Det lönar sig att anlita entreprenörer som har erfarenhet av att planera och bygga kräftdammar. Det finns också konsulenter för vattenodlingar.
Kostnaderna blir naturligtvis större, men chansen för att odlingen ska fungera ökar. En god idé är att skaffa information från flera håll. Sist och slutligen är det odlaren själv som bär hela ansvaret för om odlingen lyckas eller inte. Om odlingen anläggs på en öppen plats mot söder eller väster maximerar man värmetillförseln. Det är lättast att forma dammen som man vill på plan åkermark, medan större dammar ofta måste anpassas efter terrängen. Framförallt måste man planera vattentillförseln till och från odlingen, men också flödet mellan dammarna. Då är det viktigt att mäta höjdskillnaderna mellan dammarna så att vattenflödet kan anpassas genom till exempel nivellering. Först måste man jämna till marken där dammen ska ligga. Det är det första man gör. Jag var tvungen att jämna ut det här området för att kunna fixa till fungerande vallar. Vi markerade bara området med stolpar, hoppade in i grävmaskinen och började gräva, så det var ganska lätt. För att förvissa sig om att vattnet stannar i dammarna måste man noggrant planera grävningsarbetet. Eftersom sand och moränmark håller vatten sämre så måste man bygga tjocka och vattentäta vallar. Finkorniga och organiska jordar är istället känsliga för tjäle och kan börja röra på sig. Dammväggarna ska helst byggas av mineraljord. Ett tätt lerskikt håller vattnet och skyddar mot tjäle. Vallarna måste vara minst 5 meter breda upp till. Smalare bankar fryser lätt och det kan leda till ras och läckor. Dammvallens lutning beror på jordtypen, men är vanligtvis runt 30 grader, det vill säga förhållandet 1-3. Alltför branta vallar eroderar lättare och kräftorna får mindre strandyta. Dammens bottenstruktur och djup bör variera så att det finns gott om gömställen för olika stora kräftor. Man kan designa dammen enligt tycke och smak, så länge som vattnet kan cirkulera genom hela dammen. Man kan bygga en grön vall i mitten på dammen. Då får man en så kallad W-profil. W-profilen ökar bottenytan och man får en större variation av djupet än med de enkla U- eller V-profilerna. I större dammar kan man bygga öar. Ett vattenflöde på minst 5 liter vatten i minuten per 1000 kräftor är tillräckligt. Vattenintaget bör ligga i den grunda änden av dammen. Det är viktigt att vattnet syresätts när den regnar in i dammen och når ytan. Utflödet ligger på botten av den motsatta sidan av dammen. Med hjälp av en munk kan man reglera vattennivån vid utflödet och tömma dammen vid behov. På det här sättet skapar man goda förutsättningar för att vattnet ska hålla god kvalitet. På vintern kan det vara jobbigt. Jag grävde just ner rören lite djupare, flera meter ner, för att de inte ska frysa nu på vintern. Förut så gick en av mina pumpar sönder. Det var när det var 27 minusgrader. Vintern är en kritisk period för en kräftodlare. Om dammen är istäckt syresätts inte vattnet och dessutom förbrukar växterna syret. Genom att vattnet får cirkulera förhindras isbildning samtidigt som vattnet syresätts. Blöt lera är svårhanterad när man anlägger en damm. Maskinerna kör fast om det regnar och marken är blöt. Det är alltid bäst att anlägga när det är torrt väder. När kraftdammen är färdig börjar arbetet med att inreda den.
Varje kräfta behöver någonstans att gömma sig och ta skydd. Och det behövs gömslen på olika djup för både stora och små kräftor. Krukor, rör, sprängsten och tegelpannor kan passa. Men varje gömsle ska vara relativt litet, bara något större än kräftan. I en större damm kan man skapa gömslen av grus och sten. Större stenar passar bra till formationer med hålor i olika storlekar. Man behöver många gömslen och till en damm på ett hektar kan man behöva upp till 100 lastbilsflak med sten. Men skapar man för många gömslen kan kräftorna också bli för många. Det brukar fungera om drygt halva dammen täcks med sten. Om man inte vill kläcka från egna kräftyngel kan man köpa yngel av andra odlare. Honan fäster romkornen vid simbenen under stjärten. Vid romsättningen är både honor och rom mycket känsliga för störningar, som till exempel beröring. Avelskräftorna är det mest värdefulla en odlare har. Och därför måste odlaren försöka välja ut de starkaste, friskaste och snabbast växande kräftorna till avel. Och avelskräftorna måste hållas för sig själv och inte gå med de andra kräftorna. Det bör också ha egen vattenförsörjning. För om man då skulle få problem av någon anledning så har man alltid kvar avelskräftorna som säkerhet. Kräftor blir könsmogna när de är 6-8 cm långa. När kräftorna är könsmogna börjar honan att producera ägg. Då växer inte honorna lika mycket längre. Hanarna däremot fortsätter att växa hela tiden. Kräftor parar sig när vattentemperaturen har sjunkit till ungefär 10 grader. Det är sänkningen av temperaturen som får parningen att sätta igång. Hanen placerar sina spermatoforer vid honans könsporer vid basen av andra paret gångben samt under honans stjärt och på stjärtflärpen. Några dagar efter själva parningen söker honan ut romkornen. Det är dags för befruktning. Sen inkuberas äggen, det vill säga det börjar utvecklas till yngel. Rommen honar 1-2 månader senare. Om man vill kläcka fram rommen i en kläckningsmaskin kan detta inte påbörjas förrän i december eller januari. Vanligast är att ta rommen i mars-april. Man tar loss rommen från honans stjärt och inkuberar den i en kläckningsmaskin. Rommen läggs först i kläckningsskålar och sen lägger man skålarna i kläckningsmaskin. Flera romkorn överlever i maskinen än under honans stjärt. Rommen kan också lämnas kvar på honan och kläckas i tråg. Man lägger de romfyllda honorna i avlånga rör som förvaras i större tråg. Trågen läggs sen i grunda dammar eller yngeldammar där det cirkulerar varmt och syrerikt vatten. De här ynglen är inne i sin första fas i livet. De sitter fortfarande fast under honans stjärt. Det här ser ut att må bra. Allt verkar vara under kontroll. Efter ungefär 10 dygn, när ynglen ömsat skal första gången, kallas de för andra stadie yngel. Nu kan ynglen röra sig fritt, försvara sig själva och äta. I varje skål i maskinen kläcks yngel från en enda hona. Ynglen samlas sen ihop och flyttas till sommardammarna så snabbt som möjligt. De här yngeldammarna är ganska små, runt 10 kvadratmeter och endast en halv meter djupa. Den lilla vattenvolymen värms snabbt upp tidigt på våren
och de smådjur som utgör föda för kräftynglen utvecklas. Därför bör yngeldammarna fyllas med vatten ett par veckor innan ynglen tas dit, så att djurlivet hinner komma igång. Lite senare på sommaren kan man utfodra ynglen med extra föda, också så att de växer snabbare. Numera använder man ofta speciellt kräftfoder som man kan ge ynglen från första början. Man kan bygga yngeldammar i eller ovanpå marken. De kan vara gjorda av jord, trä, plast eller glasfiber. Om dammen ligger på marken värms vattnet upp tidigare på våren och tillväxtsäsongen blir längre. En nackdel är att temperaturen i vattnet kan bli för hög och variera mycket under sommaren. Om man använder grundvatten kan det dessutom vara ont om födoorganismer i vattnet. Men det är lättare att tömma och samla in kräftor från dammar som byggts ovanpå marken. Eftersom vattnet är näringsrikare i jorddammar så finns där också mer smådjur. Jorddammar värms däremot långsammare. På sommaren tar det alltså längre tid innan vattnet värms, men i gengäld blir temperaturskillnaderna mindre. Extensiv dammodling är den vanligaste odlingsformen i Sverige. Det innebär ofta stora dammar med ett implanterat reproducerande kräftbestånd. Här kan man fiska upp kräftorna med mjädar och man behöver inte tömma dammen på vatten. Produktionen i dammarna blir lönsam när första eller andra generationens kräftor blir så stora att det går att sälja. Det kan ta från 5 till 7 år för flodkräftor. Vattenkvalitet, tätheten av kräftorna i dammen och dammens utseende inverkar på hur lång tid det tar att få fram en matkräfta. En extensiv odling kräver relativt lite investering och underhåll. I en sådan odling kan man producera upp till en matkräfta per kvadratmeter och år. Produktionen mellan olika dammar varierar dock kraftigt. Sen är det svårare att styra över produktionen och de förhållandena i en extensiv odling. Den största utmaningen vid extensiv odling är att optimera mängden kräftor i dammen. En gles population betyder outnyttjade resurser, medan en för tät population hämmar tillväxt och ökar dödlighet. Vattenkvalitet måste kontrolleras och övergödning kan också vara ett problem. Kräftorna fiskas med mjädar när de är stora nog för försäljning. Samtidigt gallrar man bland de småväxta individerna. De mindre kräftorna kan överföras till andra dammar eller säljas som utsättningskräftor. I en intensiv dammodling vill man förkorta kräftans tillväxtperiod. Odlingen förses direkt med stora, 1 år gamla kräftor eller kräftyngel. En av nyckelfrågorna i intensiv odling är priset och storleken på ynglen. Det är också viktigt att kunna minimera arbetsinsatsen och ha lättskötta dammar. Konkurrensen minskar om man odlar hanar och honor för sig och också delar upp kräftorna efter storlek. Gallring minskar konkurrensen men innebär också mer arbete. Om man uteslutande har en årsklass i en damm under semi-intensiva förhållanden så får man troligtvis en snabbare tillväxt.
Produktionen per odlad yta blir större vid intensiv odling jämfört med extensiv dammodling. Vattenkvaliteten är dessutom lättare att kontrollera och utfodringen kan därför effektiviseras. I praktiken väljer odlaren den kombination av yngelodling, extensiv och intensiv odling som passar honom eller henne bäst. En extensiv odling producerar många små kräftor som sen kan överföras till små dammar för intensiv odling. Ja. Jag kollade upp en massa fakta först, läste en del manualer, åkte och pratade med andra odlare och försökte få tag på information från alla möjliga håll. Jag funderade över vilka problem som kanske kunde uppstå. Ganska snart förstod jag vad som var viktigt och började planera för min kräftodling. Men varje situation är unik och alla odlingar ser olika ut. Det är en hel del man ska komma ihåg och lära sig. Det finns egentligen inga gränser. Jag var tvungen att lära mig allt från början och testa själv. Jag gick den hårda skolan alltså. Jag gick en fiskevårdsutbildning och lärde mig allt om kräftor och kräftodling. Fiskeriskolan hade två specialiseringskurser som gav mig principerna om fiskodling och dammar som blev ännu klarare för mig på min praktikplats. Det har blivit så att mögel och vattenproblemen har minskat när man lärt sig. Man måste inspektera odlingen dagligen och man måste vidta åtgärder omedelbart om det uppstår mögel eller dylikt. Vattenkvaliteten måste vara mer än felfri. Nu har jag förbättrat min odlingsteknik så att det problem jag haft med vattenkvalitet och mögel nästan helt försvunnit. Kräftor måste ha det absolut rent och det är viktigt med arbetsrutiner och noggrannhet. Jag hade aldrig kunnat ana hur mycket vatten som skulle behövas. Man måste helt enkelt ha bra tillgång till vatten. Ju mer vatten man har, ju bättre blir det och ju bättre vattenkvalitet får man. När jag började odla kräftor blev jag verkligen förvånad över att det inte blev någon fortplantning alls i dammarna. Jag hade köpt kräftor från en annan odlare men jag hade ingen koll på om det var honor eller hanar. Det visade sig att alla var hanar. När man tittade på dem från uppsidan såg det likadana ut. Det var först när man vände på dem som man såg skillnad på hane och hona. När jag tittade på dem såg de ut som en likadana kryp. En gång dog jättemycket rom i min kläckningsmaskin. Det är den enda gången som jag misslyckats. Och jag hade tur som hade tillgång till andra honor med rom i mina tråg. Så jag förlorade inte allt på en gång. Allt berodde på att pH-värdet plötsligt ökade. Varje höst så säljer jag kräftyngel. Pengarna har jag investerat i odlingen och sen har jag förbättrat anläggningen så som jag tänkt. Men förtjänsten har ju inte varit så stor. Det finns alltid kostnader och utlägg. Så i slutändan har jag väl inte blivit miljonär precis. Jag tror att den som odlar kräftor alltid kommer att kunna sälja dem. Jag har inte direkt sovit dåligt på nätterna sedan jag började i den här branschen. Tvärtom, man sover bra efter att ha grävt dammar och geggat med lera 12 timmar om dygnet.